Hej! I den här filmen ska vi gå igenom vad ämnesord är och hur de används samt göra en sökning med ämnesord för att se hur det fungerar i Signal. Ett ämnesord är ett ord som beskriver vad en artikel handlar om. När artiklarna läggs in i databasen läses artikeln igenom och artikeln får då de ämnesord som artikeln handlar om. De här ämnesorden hittar man inte bara på utan de finns i en ämnesordlista. Ett ämnesord motsvarar ett ord och de synonymer som kan finnas i detta ord. Och de här ämnesordlistorna är unika för respektive databas. En artikel som handlar om vård i livets slutskede får med största sannolikhet ämnesordet palliative care när artikeln läggs in i Signal. Är artikeln utförd med hjälp av till exempel intervju som metod kan den också få ämnesordet interviews som ämnesord. De här ämnesorden kan vi då använda oss av när vi ska söka artiklar. Om du hittar användbara ämnesord ger de dig möjligheter att lyckas förhoppningsvis bättre med din sökning. Om du vill söka artiklar som handlar om vård i livets slutskede kan du göra en enkel sökning på palliative care, men du kan också söka fram ämnesordet för palliative care. Det ska vi göra nu. Här är vi i Signal. För att söka fram ämnesord klickar jag på Suggest Subject Term. Här skriver jag palliative care. Då det är det ordet, begreppet jag vill hitta ämnesord för. Och direkt därefter klickar jag på sök. I och med att jag klickade i Suggest Subject Term hamnar jag nu i ämnesordlistan. Och här ser vi den. Här kan du hitta olika bra ord för just palliativ vård, palliative care. Så glöm inte att titta igenom listan. Men ganska fort handlar det om helt andra saker. Här skulle ju även hospice and palliative nursing vara aktuellt. Men jag väljer ämnesordet palliative care och klickar i rutan framför. När jag klickar där så markeras den här gröna Search Database. Och jag klickar där för att göra en sökning på ämnesordet palliative care. Och här får jag en träfflista som visar drygt 39 000 artiklar. För jag har sökt på MH, alltså ämnesordet palliative care. Nu kan jag söka vidare, antingen med fler ämnesord. Eller så lägger jag till ett sökord till denna sökning. Jag väljer det senare och jag kommer att söka Nursing Interventions. Ungefär omvårdnadsåtgärder. Och jag klickar på sök. De här två orden, ett ämnesord och ett sökord tillsammans, det ger mig 169 träffar. Här skulle jag nu då behöva göra avgränsningar och sen titta på min träfflista. I den här filmen så hoppar jag över det direkt och vi kommer att gå in på träff nummer 1. Nursing Interventions to Support Family Caregivers in End of Life Care at Home, a Systematic Narrative Review. Jag scrollar ner lite grann för att hitta artikelns ämnesord. Och de ser ni här under Major Subjects och Minor Subjects. Som ni ser finns palliative care som ämnesord. Det har vi där. För det var ju det vi ville och bestämde. Och slumpen gjorde att även nursing interventions finns som ämnesord. Men vi sökte det ju inte som ämnesord. Ett klick på ämnesordet Nursing Interventions ger oss en träfflista med alla artiklar som handlar om det. Forskarna kanske inte använt ordet, men artikeln handlar om det. Har du frågor och funderingar så är du jättevälkommen att höra av dig till oss på biblioteket på Högskolan Väst. Lycka till!